Hejsan, jag tänkte bara ringa och kolla med er. Är det många på gymmet just nu? Vi ska fylla på den här racken med gasol. And we are outside the gym and it's time to train some back and motherfucking attack. All right, välkommen till en video, jävla knappen som var dun där. Kan du göra den? Jag vet inte hur mycket träsäkare har bröstet. Vänta. Tjena. Hur har det gått senaste veckorna? Helt ärligt sådär. Helt ärligt sådär. Jag var sjuk. Vi är inne på vecka 3 helt enkelt av Daniels bulk. Okej, det är 2 veckor kvar då tills du har kört en månad helt enkelt. Exakt. Och Daniel var på en sjukdom den här senaste det låter veckan. Fan, han åkte på klamydia. Nej, men du, okej, vad var det för sjuk? Jag fattar inte riktigt. Ont i halsen typ. Så han har inte tränat sen i måndags va? Jag tränade måndags, jag har inte tränat tisdag, onsdag, torsdag, Idag är det fredag, exakt. Hur känner du då? Är du frisk eller är du typ såhär okej bara? Alltså grejen är, jag är såhär, alltså jag är lite snuvig. Men det är såhär, jag vet kommer man, inte vidare. Vet du vad man tar då? Vet du vad man gör för att må bra då? Här är en... Vad är det där för något? Vänta. Den är ganska ny, det är inte många som känner till den. Så jag tänker att jag visar, här, du blir nog den första som får smaken här. Det här är Nocco heter drickan, jag vet inte om du har hört talas om den. Nej. Nej okej, men den är ganska ny i in the game liksom. Det är smak av ice soda faktiskt. Jag fick Nocco över hela mig. Vänta. Kom det Nocco på dig? Och som med grädde på moset Daniel, så finns det då ett plommon och så finns en banan här som du har... Jag smyget. Ja du smyger upp den men du fick inte käka den än. Så jag tänker, käka där. Vi pre-workoutar lite hemma hos mig idag. Och vi har Cornelis bakom kameran. Han kommer joina ett pass idag. Och idag ska vi köra rygg. Det kommer bli galet nice. Förra gången körde vi ben. Första gången körde vi axlar typ. Ja. Det var inte värsta grejen. Nej. Vi körde axlar, andra gången körde vi ben, nu kör vi rygg och nästa vecka blir det golden workout. Exakt. Jag läste kommentarsfältet Daniel på förra videon. Jag fick jävligt mycket hit. Det var mycket hit. Jag fick också hit. Axlar! Grejen var så här. Okej, vi körde ben. Jag fick lite hit att Samuel du är för tuff, du är för hård mot Daniel, du är för hård PT och bla bla bla. Nej. Ärligt nu, du tycker alltså, inte det? Ja. Nej. Det är bara för att jag gnällde för att jag fick ont. Ja, alltså jag känner så här. Om jag skulle liksom ha en PT som ska hjälpa mig att träna. Då vill man vara hård. Då vill jag vill att PT ska vara hård. Det ska vara min mardröm typ. Man når inga resultat och vara mesig vill jag bara säga alla. Det är okej, visst du kanske når lite små resultat här och där efter lång tid. Men vill du nå snabba... tydliga bra resultat. Man tränar ju för att det är jobbigt liksom. Exakt, det, alltså, man tränar. Det ska vara lätt att träna liksom. Nej, men precis. Det ska vara. Exakt. Hårt. Så jag känner så här, jag själv skulle vilja ha någon som var hård och jag sa till dig Daniel, jag kommer ändå vara liksom hård mot dig. Du var med på det från början och jag du... sa det till dig i bilen i morse. Du kommer få slakta med hur mycket du vill. Ja. Men när det kommer till typ så här, squats eller om jag sträcker alltså just squats. Jag har ett problem. Det var någon tjej som DM'ade mig som jag inte har hunnit svara. Sorry för det. Hon skrev liksom alla, hon bara, men du är inte ensam om det, så här pussy pad. Exakt. Ja, alltså det är så här, du, jag vet. Jag är typ stel i bröstet. Det är såna och jag, grejer. Det där att Daniel ska ha lagt en vikt under foten. Jag kan visa snabbt lite klipp hur det såg ut förra veckan. Och sen, jag kan gå ner dit men jag faller bak. För jag kan inte hålla ryggen fram. Så där såg det ut. Och det jag skulle ha sagt till dig, jag kom på det faktiskt efter workouten. Det var att vi skulle ha lagt en vikt på dina hälar. Mm. Alltså på dina fötter som jag du kunde ha stått på också. Då hade det hjälpt dig lite grann tror jag. Kanske inte 100% men lite grann i alla fall. Det är extremt många som skrev till mig. Så shoutout till er som skriver tips och tricks. Tack som fan, jag läser mycket men jag har inte hunnit svara. Jag läser också, jag tror jag läser, okay, jag läser allt. Jag läser också allting, allt alltså. Men, läser men det, vissa skriver såna här texter och jag läser, jag skiljer. Ja, men om man ska svara alla dem, det kommer ta jättelång tid. Jag tar informationen så skriv gärna. Men förvänta dig, jag kommer svara. Vänta, paus. Ja, nu ska Daniel springa och svara allihopa. Nej men jag känner bara det, idag kommer vi köra rygg. Vi är med oss Cornelis, du kan en del om träning. Ja men så. Jag tror du har faktiskt tränat längre än vad jag har gjort. Ja men det har du gjort. Jag kommer i början var det ju så att du skrev till mig bara, tja, vad händer? Liksom, ja, så här, exakt. Vad tränar du liksom? Ja men precis, så vi körde ju på friskes svettis här bara två. Så grejen är att du, men jag tror du har bara kört någon månad längre med typ. Ja men det är inte mycket. Men det var typ ett halvår längre. Ja, men något sånt där. Fan spännande, men det ska bli kul att hänga med idag faktiskt. Ja, det är väl kul att se vad Daniel går för. Ja. Och nej men sen tänker vi att nej, men det är vi tre kör en workout idag. Jag tror brorsan också hänger här, så det blir kul. Och sen ska vi nog hem till mig och grilla lite sen idag. Och lite grejer, fylla på med lite gasol och grejer. Så det blir en liten träningsdag, en liten bulkdag. Handla lite också. Ska vi gå igenom bra käk också? Vi kan gå igenom lite bra bulkkäk. Så det här blir en, de förra videorna, då har det varit liksom träning, vi drar och käkar och sen är det klart. Men idag kommer det vara lite mer, lite allt möjligt, lite detaljer och lite grejer. Så det blir jäkligt kul då. Det är fredag för övrigt, folk krakar, folk går ut, i löning idag. Om jag inte hade gymmat, då hade det varit styrplan för mig alltså. Är det så? Ja, nej, vi ska inte göra sånt idag. Vet du vad, istället för att gå ut och slösa pengar på...
Alkohol går vi att slösa pengar ska på. Ska vi bli... Vi gainar. Ska bli stora. Och vi blir stora. Och käkar helt enkelt. Lämna gärna en like, prova på kanalen om du är ny. Och kommentera lite frågor och grejer i kommentarsfältet. Sen ska vi svara på lite frågor från förra videon. Jag tänker typ lite senare in i videon. Lite Q&A. Lite Q&A från förra videon. Så jag som skrev frågor i förra videon. Vi kommer ta upp de mest relevanta frågorna kanske. Lite senare in i videon. Vi ska gå och träna nu, klockan är typ, vad är klockan? 16.42 är klockan och det är så jäkla mycket folk på gymmet den här tiden. Ni som vet, ni vet. Och vi vill inte dra till gymmet, den här tiden är illa. Men det är fredag idag, jag känner så här, det är laddning, folk kanske ska dra ut och grejer idag. Så det kanske inte är så mycket folk. Så vi ringer gymmet nu och kollar om det är mycket folk där. Ring Cornelis, ring. Hej, och välkommen till Värmdö. Du kommer nu att få fyra val. Vill du bli medlem eller provträna? Tryck 1. Hejsan, jag tänkte bara ringa och kolla med er. Är det många på gymmet just nu? Där vi var där. Ja, nu är det faktiskt rätt många. Aha. Det kommer in lite så här mer och mer. Ja, ah, är det sant? Det är rätt vid att alltså, lyfta ytan. Ja, ah, okej, okay. Är det liksom kör vid maskinerna? Sånt. Alltså inte kö, men alltså nej. Det är ändå. Ni är en del. Alltså, rätt mycket folk. Ja. Ah, okej. Okay. Det är inte fullt som kanske är klockan 8 på en tisdag, men. Nej, okej. Okay. Okej, okay, det var rätt mycket folk. Ja, det sa jag. Alltså vi grejen är så här, om man ska dra dit och filma, då är det inte nice när det är mycket folk, för det kommer komma fram folk som bara filma inte höst. Jag vill inte bli filmad. Personal också. Ja, personal kanske också kommer fram och klagar och har sig. Så du vet, man orkar inte mer. Man vill ändå att det ska vara helst vill man vara själv på gym, men det går ju inte. Om det är någon som har ett gym där och du vet vi får träna där själva, DM mig eller skriv i kommentarerna. Tjena. Nej, så vi väntar kanske lite, typ en timme då. Så då har vi tränar, för jag vill inte att det ska det är onice att springa runt där när det är mycket folk och jag hatar att vänta. På massa maskiner och bara, hur mycket sets är det kvar? Och någon kommer till mig när jag på mitt första set bara, hur många sets är det kvar här? Man bara, jag börjar precis här. Okej, okay, kör emellan. Du vet så här, man bara, man orkar inte mer det. Vi degar lite hemma, PVO-ar lite och så hörs om en stund helt enkelt. De här lallarna har chillat nu i ungefär 50 minuter. Någonting sånt där. Så nu ska vi åka och träna i planen. Vad ska vi göra? Gymma. Vi ska åka och gymma nu. Min bicka är hel och ren. Kör vi? Hello, jag vet inte om jag har sagt det faktiskt, men min bicka är faktiskt live och back on track nu, så det är jäkligt kul. Idag är rygg på schemat och jag känner att det blir jäkligt kul. Lite mage kanske också. Nu, ojse, by the way, nu väntar du så här 45-50 minuter, så nu hoppas jag att det inte är lika mycket folk på gymmet. Men jag orkar inte ringa, vi drar bara lite och kollar. Nu rullar vi, och en grej vi måste göra, det är att vi måste fylla på den här rackan med gasolen, vad är det? Har vi PVO? Det hade varit nice. Nej, du har redan druckit in PVO. Jag har annars om du vill ha lite. Ja! Vi ska fylla på den här rackan med gasol. Den har tagit slut. Och när jag skulle grilla i förrgår, jag vet inte om ni såg det på Instagram. Fast man såg knappt på den storyn. Det var en mus, eller en råtta eller vad fan det var, på gasolen. Och nu är gasolen slut. Jag tror råttan slukar upp det sista om jag ska vara helt ärlig. Vi ska då fylla på den här, för vi ska grilla sen. Ja, det går åt mycket gasol här hemma, men... undrar vad det kan bero på. And we are outside the gym and it's time to train some back and motherfucking attack. And maybe shoulders? Should we do shoulders maybe also? Maybe shoulders? Oh nice to do stinging in väska. Maybe I need the shoulders and maybe biceps and maybe back. It's 3 days to workout, so maybe we can do it. Ja, tyst då. Okej, så nu är vi på gymmet äntligen. Vi börjar helt enkelt med att gå lite på springmaskinen här. Då kör vi alltid. Längst upp på 15. Corporate musik i bakgrunden, det här gillar inte jag. Nu kommer inte jag få några pengar på den här videon. I alla fall så kör vi runt 50-100 kalorier och bränner lite så här innan bara för att få lite blodflöde och liknande. Det är grymt. Så Daniel, grejen är att Cornelis kommer ju ish hålla Daniels pass idag. Jag kommer vara med lite och filma och sådär. Sen kommer jag själv köra lite, men jag kommer lägga fokus på typ mest filmning idag. Så det blir lite laddish pass som är. Men jag ska se till så att de här två grabbarna gör bra jobb liksom. 15, grymt. Börjar med 3,5. Han äger fortfarande inte ett par dojer. Det är lite synd. Folk som gymmar i strumpor, vad tycker du om det? Jag skulle säga att det är en klassisk så här nybörjargrej. Alltså, ja, verkligen. Det är ju Felix. Ja, det är ju Felix. Daniels skola öster tydligen. Sen om det är gymskola vet jag inte. Nej men alltså man får köra med strumpor såklart om man vill. Men alltså det är lite så här klassisk grej nu vet. Jag kör också med strumpor när jag börjar liksom. Men nu kör vi på löpandet. Tio join också. Fyra lallare på en rad där. Är vi klara? Du har bränt 94,3 kalorier. Jag tycker nästan det är lite för mycket Daniel. Du sa ju 100, jag var för... Jag vet men det är bra. Daniel har löp. Jag har gått lite på löpandet också. Jag bränner någon 70 kalorier tror jag nästan. Det får räcka. Känner mig bra uppvärmd. Känner du bra uppvärmd? Ja, det känns lite, ja det ser lite smått. Lite lök. Det känns som att du har någonting i ansiktet. Ja, känns jag. Det vi börjar med är lite chins nu. Pull-ups. Ja men pull-ups eller chins eller vad man nu säger helt enkelt. Varför vi börjar med den är helt enkelt för att jag tycker att den är typ den jobbigaste övningen man kan göra för rygg. Så då tycker jag att det är ganska skönt att bara köra ut så många som möjligt nu i början av passet. Så ja, det är helt enkelt det vi ska göra just. Det är en väldigt bra uppvärmning också för att typ få igång latsen är en väldigt bra uppvärmning för. Jag gör sällan det här. Jag gjorde det faktiskt. Mina första två när jag började gymma, då
körde jag alltid, eller vet du det, chins i början. Vilket är sjukt bra, men nu har jag lagt av med. Nu kör vi. Alltså jag fattar om inte du kommer palla så jättemånga nu, men kör bara så många som möjligt. Det här, alltså, grejen är, det här är en skitbra övning att se liksom att man blir verkligen starkare på. Fan, han kör ju typ så 100 stycken här nu. Fan, så bra det tycker jag. Snyggt, han går hela vägen ner också, det är bra. Jag skulle kanske säga att han skulle vara lite långsammare när han går ner. Ja, oh, snyggt. Stanna där uppe. Ja, men fan, det här ser skitbra ut. Hur många sets av det här kommer du köra? Typ mellan 3 och 4. Typ 4 kommer vi köra. Sen kommer vi gå vidare till rodd och sen några andra latsövningar. Men det kommer ni se lite senare bara. Yes, så nu ska vi köra rodd helt enkelt med stång för att kunna träffa lite på bredden här på latsen helt enkelt. Så då kommer vi köra här med den här lite längre stången. Sätter vi fast den bara lite där, snyggt. Låter för jävligt också. Sätter på typ så här med 45. Så bara kör vi, bara pumpa ut. Box. Sorry. Det är inte då. Jag sänkte typ så här, alltså jag kan typ så här mellan 12 till 15 reps. Jag gillar att köra, alltså när det kommer till rygg, att variera typ. Ibland kör jag styrka på till exempel latsdrag eller chins och sen kör man bara pump några gånger typ för att kunna bygga storlek på latsen. Spänn magen. Så. Tänk att du ska klämma mitt finger liksom. Bra. Kom. Vänta. Träffa lite högre upp på magen också, tror jag. Ja, så. Bra, man. 3, den sista nu. Så. Fan, kör på, kör fler. Känner du? Ja, som fan, men jag vet inte, jag tror jag körde för mycket pull-ups. Nu börjar klagandet igen. Som fan, men... Jag kan bete dig, kom igen nu. Sätt dig nu, kör. Ja. Jag körde ni. Theo bara skällde ut Daniel förut. Alltså Daniel, jag läste kommentarerna på förra videon. Skärp dig, din fucking mes. Jag håller med. Jag kollar på det. Jag håller inte med. Jag skäms. Håll en lugn ton i kommentarsfältet i den här videon. Ja. Okej, nu vidare till latsdrag med close grip helt enkelt. Varför man ska köra den här behöver inte ens jag säga, utan kör den bara. Bästa övningen. Så någonting sånt där typ. Nej, men den här... Din tur. Ja, hej. Nej, men helt enkelt, den här övningen är skitbra för liksom mitten av ryggen. Bygger lite på typ massa helt enkelt. Och här är liksom... Ja, fan, se nu. Jävlar. Vad fan är det som händer? Fram med bröstet tänker du. Så. Fram? Ja. Tänk bara på att axlarna inte ska åka fram liksom. Tänka fan. Ja, men sänk det typ... För mycket ego. Ja, 40 typ. Eller 35. Där. Ja. Jag vill ha kontakt. Precis. Bra. Kom igen, två till. Ja. Så du sista, håll emot. Fuck. Ja, men det är bra. Kör tills det blir jobbigt liksom. Sista ska vara jobbig. Yo, what's up? Nu ska vi köra en jävligt bra övning också. Jag har ingen aning vad den heter. En grej vi kan tillägga också är att vi filmar ett set på varje övning. Men vad är det vi kör? Fem sets? Fyra... Ja, men typ 4 sets på varje övning. Men det blir så enformigt när vi ska filma allting. För jag, folk kommer bara skåla förbi ändå. Så vi filmar ett set av allting. Så ser ni vad vi har kört. Men tänk att vi har kört allt det här gånger 4 bara. Så vet ni vad vi har kört helt enkelt. Ungefär samma vikter. Men yes, övning nummer 3. 3 eller 4 om man räknar med chinsen i början. Man brukar köra den här med en stång i alla fall. Men Daniel brukar inte känna så mycket på det. Som du berättade förut. Så istället kör... Du ska lära mig och få kontakt rätt. Jag har en variation. Så istället kör vi med rep. Och då kommer vi helt enkelt köra så här istället. Och så drar man ner och så squeezar man som fram här bak.
Ska du fram? Vilken jävla form. Han är djur alltså. Det är som en robot. Aha. Du får inget kontakt med tricepsen. Du kör, du får. Alltså man får ju det ibland liksom. Men det är, ja, det är lätt, det är väldigt enkelt att känna tricepsen. Men alltså försök bara liksom. Ja, exakt. Man ska tänka armbågarna som att armbågarna drar. Man ska inte tänka att ah, nu jag drar med armen så, utan att tänka att du lägger all vikt här och så drar du ner så, då kommer du bara känna i latsen ungefär. Jag ska bara känna greppstyrka här framme, men inte. Ja, exakt. Alltså tänk att du ska tänk dig att du bara drar med armbågarna. Just det, massa mindmuscle. Ja, mindmuscle. Exakt. Du drar ner fram. Tänk att backa lite mer, backa lite mer. Exakt. Och så snyggt. Och tänk att du vill klämma nästan lite här bak. Svanken. Ja, exakt. Så. Fram med huvudet. Så. Och så bara. Man kan ju nästan känna hur latsen liksom dras ut här. Och så bara kommer det tillbaka. Inget ser bra ut första gången man kör någonting. Alltså det kan göra, men det är sällan och sen att det ska vara 10-10 liksom. Men... Okej, okay, nu vill jag ha en review här. Vad tyckte du om den? Var den bättre än förra? Jag känner lite, men jag känner lite triceps också. Vad fan du? Ja, alltså det var svårt att kolla. Jag försökte, men så här, det drog ner lite. Jag vet vad, det tar tid. Det tar tid. Mm. Man läser efter ett tag liksom. Jag ska försöka, jag ska testa sänka vikten lite. Och få mer... Nu ska vi köra liksom som sista övningen här tror jag. Den femte. Och det är lik rodden fast det är mer liksom isolerande på varje sida. Så då tar du en liksom så här. En vanlig, du kan köra det här med bänken också, med hantlar. Men då tar du bara så här och så långsamt och bara squeeze det här bak helt enkelt. Det är en bra viktig grej att du liksom drar ut hela vägen, ja, där, exakt. Den är liksom... För det är många glömmer, att jag får i alla fall ingen kontakt då. När man liksom verkligen låter... Visa ett dåligt sätt rep och visa ett bra rep. Typ det här är jävligt dåligt, tycker jag. Det är när man halvdant inte ens gör någonting, utan ett rep här ska vara liksom... Snyggt. Skit. Sen man drar med axeln också. Nej. Och det är viktigt det där med att liksom långsamt på vägen tillbaka också. Det är väldigt viktigt. Håller. Så att hålla den exakt, så att du inte bara släpper den skitsnabbt tillbaka. Det här är en bra ändå. Ja, jag skulle säga sådär. Där. Ja, exakt. Sen, jävligt viktigt i alla övningar och allting. Magen ska alltid vara spänd. För annars kan du skada dig rejält. Jag kan passa på att säga det nu också. Alltså det vi inte har kört idag, det är ju ländrygg såklart. Liksom marklyft och kanske rygglyft och sådana grejer. Men det är... Vi sketer idag helt enkelt. Och fokuserar lite mer på pump ungefär. Dual functional training. Oh, jävla snygg keps. Vart är min keps? Nu är dags för biceps helt enkelt. Så... det här brukar jag köra jävligt ofta, eller typ varje bicepspass brukar jag köra. Då börjar du med tunga biceps curls här, vanliga. Typ mellan... Tunga va? Eller, ja. Alltså tunga för dig, alltså det är helt beroende på person till person. Nej, men i alla fall så kör du ungefär 8-10 reps här. Och sen efter det hoppar du direkt till bänken här. Och så sätter du ner. Och så kör du bara så många som möjligt. Lägre vikter alltså. Exakt, med lite lägre vikter, ungefär. Ja, men ungefär några kilo mindre bara. Och då kör du verkligen tills du inte orkar någon mer. För er som inte förstår det så är vi, de är klara med rygg och de ska köra lite biceps nu också i slutet av passet. Så det är rygg och bicep pass de kör helt enkelt. Så att ni inte tror att det här är någon ryggövning. Ja, men det finns säkert någon, det finns säkert någon som, jag sa ju att vi ska köra rygg i början. Jag tror inte vi sa biceps också. Det finns säkert någon som kommer sitta där bara, va? De sa att de skulle köra rygg, sen kör de biceps. Va, är det en ryggövning eller? Men det är jävligt bra att köra biceps när du kör rygg också. För tänk dig, när du håller på att dra så här. Då arbetar bicepsen väldigt mycket också. Man får pump i bickan som fan om man bara kör rygg. Så exakt. Det är lika bra att slänga in lite bickor i passet. Det är bra reps ändå, vad säger du? Det tycker jag verkligen. Alltså många kan ha problem med att köra liksom och bara trycka fram armbågarna eller någonting. Men det här är precis hur jag skulle köra i alla fall. Jag får armbågarna så här. Jag säger så här, 4 sets av det här och då är du död efter det. Dina armar kommer sprängas, jag lovar dig. Okej, nu till sista bicepsövningen. Ja,
Vi hinner ju typ inte köra någon mer. Hammer curls i alla fall blir det sista för idag. Ja, om man vill gå in på typ så här varför man ska köra dem här. Den här arbetar mer på typ det långa huvudet av bicepsen. Nu när vi körde concentration, då blir det korta huvudet. Alltså bicep-piken. Ja, exakt. Och det du får ju mycket här också är underarmar. Exakt, exakt. Så ja, ännu en självklar övning man ska köra om man ska köra armar eller biceps. Klarar du passet? Eller ni klarar du passet? Okej, okay, för de som undrar vad jag gjorde det här passet så jag körde lite andra ryggövningar medan de körde och typ sådär ibland och körde lite kagge. Så egentligen för mig var det ett discopass. Men vi släpper mig, vi koncentrerar oss på dig och dig. Hur gick passet? Berätta. Det vill vi veta. Ja. Gick han jävligt. Ja. Är du nöjd med Corneli som PT? Det var fan jävligt nice. Det var det? Det var, det är, jag körde några övningar som jag har kört innan på gymmet själv och jag har inte fått kontakt med dem tidigare. Typ den här med repet, alltså den jag körde med stången, jag aldrig testade repet men den hjälpte mig som fan. Och sen när jag körde wide grip row, där kände jag ingenting i början och du bara över naveln, träffade perfekt. Men idag kände du? Ja, alltså det var skitbra. Nice. Okej, passet då, du ratade 1-10. Alltså hur nöjd är du med dagens pass? Om du tänker på liksom, allt. Ärligt. Jag skulle säga en 8. En 8? All right. Jag är nöjd med en 8. Jag hade gett en 9 om jag hade vetat. För nu liksom, nästa pass kommer få en 9. För nu vet jag vart jag ska ha stången och nu vet jag hur jag ska gå ner. Så liksom, du vet och sen nu liksom. Ja, och sen får du få en 10. Men vadå, du lärde dig ändå någonting? Ja. Det är bra. Det är ja. Men om jag tänker maximal, då är det så mycket jag kan få ut av det. Mm. Tumme upp, all right. Upp, så alltså. Det vi gör nu egentligen är att vi ska... Och handla lite. Ja, vi drar till ICA och handla lite trevligheter. Och daska på något på grillen hemma. Så vi tackar för ett bra pass. Och ni kan gärna skriva om ni vill ha fler sådana videos. Så vi går igenom lite mer detaljerat övning på övning. Och visar och berättar lite grejer. Ja. För... det brukar jag faktiskt inte göra. Jag brukar mest bara, nu kör vi bröst och så kör jag det här och så är det bara b-rolls med musik. Så skriv jättegärna om ni uppskattar det, vi berättar lite mer. Nästa gång kanske jag kan vara framför kameran och berätta lite. Eller kanske man kan köra så här voiceover på någon video att man... Det tycker jag tycker det är lite lökigt. Ja. Jag vet inte. Så nu ska vi helt enkelt köpa lite käk som vi ska käka idag. Bra käk, eller bra, alltså gain-käk som man bygger gains av biceps. Häng med. Här har vi en kyckling damer och herrar. Det smäller 2 sådana här kartonger. 700 gram per paket. Bra protein, det gillar vi. Så vi smäller 2 kycklingar. Skippy kjolens smör utan hårda bitar. Vi tar 2 sådana nu bara för att det är off-season. Då har vi riset här. Varför ta en när man kan ta 2 Cornelis? Ja! Ja! Vi har klart och det blev det som jag visade då. Kyckling, ris och jordnötssmör. Sen har jag jordnötter hemma, lite marinad hemma. Så vi ska koka upp någon nice grej av det. Lite fun fact, det som hände här inne nu när vi började filma här inne i butiken. Som hände varje jävla gång nu faktiskt. Varje gång vi är inne på ICA. Vi gick inne på ICA, vi hade varit där, vi filmade liksom. Okej, nu ska vi handla här och bla bla. Sen när vi letar efter riset. Hör vi vakterna komma med nycklarna här bak? Det var en vakt här i början av butiken. Sen går vi lite längre in i butiken. Nu består det här med. Ser vi en ordningsvakt och en till vakt vet, som stänger butiker. Glor på som det vore. Ja. De får ett telefonsamtal och bara springer inte och glosar och bara börjar löpa runt i butiken och bara hör nycklarna vet, bara, dum, vi hör nycklarna komma närmare och vi och när man hör nycklarna då betyder det då blir man jagad. Nej, och sen så bara ser vi hur de kom till oss bara. Hej grabbar, vi har fått ett samtal om att ni springer runt och filmar folk här inne som inte vi vill filma det. Alltså som om Varför skulle vi springa omkring och filma andra som inte vill bli filmade? Alltså vi filmar aldrig någon som inte vill bli filmade med flit. Sen om någon skulle dyka upp i bakgrunden, det är inte meningen och jag försöker verkligen säga, jag förstår att folk inte vill komma med i film och så vidare och jag försöker verkligen tänka på det, speciellt på gym och i matbutiker. Nej, de sa åt oss, jag bara, men vi håller bara på, vi har gjort en gymblogg, vi ska filma lite så här. Visa vad vi handlar och grejer, vi ska käka och så här, du vet. Han bara, jag fattar, jag köper hela den grejen. Jag är jävligt snäll nu, och ni får 10 minuter. Min kollega här ska följa med er. Och ni får bara 10 minuter nu. Ena vakten följde med oss hela rundan när vi gick in i butiken. Stod bakom kameran där och kollade så att vi inte filmade dumma grejer helt enkelt. Så vi såg lite så här små skeva ut. Ja, så var det för att det stod en vakt bakom kameran. Så var det en vakt bredvid. Tjena. Nej, men det var en väldigt snabb räck där inne och bara visa vad vi handlar egentligen. Ja. Så det var väl det. Och nu känner jag att ryggen känns lite hungrig va? Ja, mina och vill ha lite. Ja, du vill ha kycklingfilé där, en där, lite jordnötter, lite jordnötssmör där, lite ris, lite kanske lite kagge, liksom. Vad vet jag. Vi drar och fyller på gasolen så då är vi hemma och grillar. Hej! Ny gasol, nu kan jag grilla en vecka till kanske. En vecka vill jag inte säga, 5 dagar. Och jag har faktiskt bicepkörda med den också. Och får jag riktigt bra pump. Tror jag till playan, så Frasse,
Det tipsar dig. Tjena, hej allihopa. Nu ska jag visa er hur man sätter på en ny gasoltub på sin Webergrill. Häng med. Ska vara helt ärlig så har jag faktiskt aldrig gjort det innan. Men jag har höger biset med mig. Akta mannen. Är det nu det smäller? Eller? Det är nu det smäller, så jag vill bara säga ripping pepperoni med dör här nu. Sådär ja, då har vi den uppe. Efter 2 timmar och 30 minuter så... Vad snackar du om? Det gick skitsnabbt. Ja, just det. Ja, men kolla vad jag fixar där. Nej, okej. Det var inte bara jag faktiskt. Men ja, nu är den där i alla fall. Och frågan är bara, kommer det explodera nu i frågan? Ja, jag tar ställa här borta. Ja, gör det. Ställ där borta. Tänk att vi kör 3 brännare idag. Är du redo? Är du redo? 3, 2, 1. Fireball! Tjena, tjena. Känner du aromerna? Känner du aromerna? Det luktar röd. Va? Tjej? Ja. Eller vet du vad det luktar? Ha? Gasol. Vad sa du? Det luktar gasol faktiskt. Det luktar gammal vetvårburgare här. Vi låter grillen värma upp till en sån här cirkus A225 grade. Sen är jag nog nöjd att daska på lite chicken teriyaki helt enkelt. Och så länge drar vi in, fixar lite ris. Dock gjorde morsan jävligt god pasta, men ska vara helt ärlig. Tjena, tjena. Välkommen till Samuels matskola blir idag. Vi har kyckling från Kronfågeln, inte sponsrat. Men du har sagt om varje företag. Det har varit gym, det har varit... Ja, men då går jag härifrån då. Välkommen till Cornelis matlagningsskola. Idag, jag har faktiskt sett händerna precis, så var inte oroliga. Det vi kommer göra idag, de här är typ ish färdig marinerade, men det tycker inte jag faktiskt. Så det vi kommer göra, vi kommer arbeta med 2 styckna. Den här är 767 gram och den här ligger på 687, så det blir väl någonting på 1,5 kilo kyckling vi ska kinga med idag helt enkelt. Så det vi kommer göra är att vi kommer, det är enklare, vi slicear. Du kan köra dem på längden annars. Ja, det tänkte jag också. Så de blir tunnare så kan man få en lite... Fast det här är sköna bitar ändå. Det här är sköna bitar, det var såna här jag gjorde häromdagen. Ja. Okej, jättebra. Nu har vi faktiskt en filé klar här. Tänk vad lite det här ser ut nu. Och det såg så mycket mer ut, det här är en kycklingfilé. Och det här ska vi faktiskt göra med ett par stycken nu. Och vi får faktiskt skynda oss för att vi är hungriga. Och grillen är i full rulle där ute helt enkelt. Och nu ska jag faktiskt säga en sak som kanske gör er lite besvikna. Fast jag vet inte varför ni skulle bli besvikna på grund av det. Det är mer nice för oss egentligen. Det är mer nice för oss och det går snabbare. Vi kommer att köra på pasta istället för riset. Min morsa gjorde så kallad drömpasta. Vet inte riktigt hur det ser ut, men det ser extremt gott ut live IRL. Det här är sjukt gott. Och jag tänker så här, det är mycket kals i det här. Det är bra för dig, Daniel. Och kyckling och pasta med kals. Det går hand i hand, förstår jag menar det. Så ingen jordnötssås/jordnötssmör. Och ingen ris blir det. Så det blir kyckling med det här och lite marinad. Kanske någon bea för att kladda till eller mer. Inte vet jag. Så det är det vi kör på idag. King Kong. Kanske någon avocado eller någonting. Vem vet. Det kan vara det riktigt konung också. Så ja. Nu kör vi. Jag kan faktiskt jonglera. Vill du se? Eller jag kyckling på tassarna. Nej, vi skiter i det. Vi är klara. Vi har fixat lite chicken teriyaki med 1,5 kg nästan. Nej, inte äkta. 1400 gram någonting. Grillen står på 250 grids nästan. Det här är... grejer. Jag är redo med fredagsverktyget helt enkelt. Och jag känner bara, ska vi bara dunka på så? Nej, eller? Gud, nej. Ah, okej. Okay. Då kör vi kan ställa den här. Och så gäller det att arbeta sig. Men vad fan är det? Nu har vi en tallrik för att plocka av oss. Ja, men det här blir inte klart på 30 sekunder. Det hinner vi gå in och hämta det. Låt. Nu ramlar den ner någonting däremellan. Vet du vad? Du får ligga där och gotta dig där. Det är fredag, det är King Kong. Klipp. Alltså det här... något sånt där i den stilen. Och då är vi hemma då med det här. Chicken är på och vi gör på grej. Satan vad. Tjena, hej då med det här. Nu är vi klara. Jag har faktiskt vassat på lite här. Kolla här. Sen har vi lite mera här på grillen som ni kan se. Jag hittade ett litet redskap som inte tillför egentligen. Men vet du vad? Idag är jag en liten konung. Så jag plockar egentligen det mesta. Alltså det här är mat. Det här är viktigt då med det här. Medan grillen är varm är det viktigt att arbeta bort och ta bort alla smuts och bakterier här. Nej, bakterier och sånt kanske man inte riktigt får bort. Eller kanske, jag har faktiskt inte så bra koll på det. Tjena, damer och herrar. Jag tänkte faktiskt slänga på lite grönt. Det trodde man inte om mig, va? Nej. Men lite avokado, det är bra fetter det här. Det är extremt gott. Jag tänker att det skadar inte att slänga på det. Lite avokado här, slänga på. 2 stycken får det bli. Jag tänker typ en varsin halva var. Det är inte så här jättenoga med... med det gröna. Den här måltiden är faktiskt jättekaloririk. Vi har avokado, vi har kyckling, pasta med gräddsås och så alltså har pasta gräddsåsen, den är väl lite så här tjena tjena, ja. Men om du bulkar så absolut. Det här är en riktigt bra
bulkmåltid, ska jag säga. Verkligen. Så den passar Daniel perfekt. Tegador, kan du visa vad du har krigat med för jordnötssås där? Jordnötssåsen. Så jag ska öppna en egen thai-restaurang, det är därför. Jag måste börja lära mig det här då. Hej och välkomna till resultatet. Här har vi drömpasta som det kallas i Casas Kroniger. Riktigt extremt jävla god. Bra med kalorier i pasta. Mycket, och det är någon liten ostgrej. Där har vi också kalorier. En liten avokadoskiva till alla. Eller en halv avokado, inte ens en skiva, mer. Kyckling med skön jävla marinad. Där slängs det på med protein. Mycket, mycket bra. Vi har en jordnötssås som kom från ingenstans. Som Theo bara trollar fram det där. Den bara, ja. Så här ser min måltid ut. För er som undrar. Grabbar. Innan vi börjar käka. Vet ni vad jag gjorde igår? Nej. Jag pantade mera. Jag pantade burkar. Pantade mera? Gjorde det? Ja, jag pantade. Oh, jag hade pantamera kallat på det. Är det pantamera? Det är pantamera. Oh, kung. Vi slänger ett klipp på det nu. Får ni se hur det ser ut. Nej, men tjena. Vet du vad det är dags för nu? Kolla här. Ser ni vad det står? Pantamera, exakt. Och det ska jag nu. Det här lådan är jag. Och den är helt proppad med burkar som ni kan se. Jag vet inte hur många burkar det är, men ska vi helt ärlig. Vi har massa burkar i alla fall som ni ser. Och jag har pantamera kallingar på mig. Och vi ska panta lite burkar helt enkelt. Så vet du vad? Vi drar till en affär där man kan panta var som helst. Och... panta den här rackan. Du kanske tänker, Samuel, ska du ta med dig hela den här och panta? Ja, det ska jag. Vi smäller i den här bak. Tjena. Nu ska vi panta lite då. Står vi med lådan här. Helt enkelt, så då kör vi. Det blir någon timelapse tror jag. För det är så många burkar. Alright, då är vi klara. Vi fick 2 kvitton för vi var så långsamma. Så vi har 1 på 25 kronor och vi har 1 på 83 kronor. Förra gången fick vi då 160 kronor någonting. Men då kom jag på att fan, jag tror vi bara fick typ så här 70 någonting. Men vi donerade själva, alltså från min egna ficka liksom. Och det tänker jag göra då, för vad blir det här? 83 plus 25, snabbatte. 108 svenska riksdaler fick vi ihop. Jag tänker så här, jag kommer donera 300 mina egna kronor också. Så då blir det då 308 kronor. Nej, 408 kronor blir det. Tjena. 408 kronor kommer jag donera till Musikhjälpen. Och de här pengarna går till bössan i Musikgibbet som kommer vara väldigt snart också. Och en fågel viskar mitt öra att finalen till Musikgibbet kommer spelas på DreamHack. Vilket kommer bli sjukt nice. Vem vet, jag kanske kommer med det. Sådär ja, tack för att du pantar. Då har vi med Samuel Soniger 408 kronor. All right, så egentligen allt det här går ut på det är att man ska donera sina pantburkar, pengarna man får från när man pantar burkar, till själva bössan som går till Musikgibbet. Och de pengarna sedan doneras till Musikhjälpen. Vilket är en sjukt bra grej egentligen om man tänker efter. Du behöver inte bara donera pengarna du får när du pantar burkar. Du kan även donera pengar själv om du känner liksom att du vill bidra med en peng eller så. En annan grej är till DreamHack snart, och den som kommer ligga etta på topplistan där på bössan som har donerat mest pengar helt enkelt, det kommer vinna såhär VIP-pass till DreamHack Winter 2019 i år. Där det ingår Express Check-in, BIOC premiumbiljetter. Jag vet faktiskt inte riktigt vad det är, men det låter faktiskt fett. Festivalpass, boende, meet and greet och en guidad rundtur behind the scenes i DreamHack liksom, vilket är sjukt nice. Du får ta med en polare också, så det ingår för dig och en polare helt enkelt. Känn inte heller att du måste donera mest pengar, för de kommer också välja ut en random vinnare oavsett om du donerat mest eller minst. Så var den donerar så kommer du även vara med och kunna vinna det här också, vilket är sjukt nice. Så det kommer vara 2 olika vinnare och varje vinnare får ta med sig en varsin polare. Så jag kommer lämna en länk till själva bössan under videoklippet där ni kan gå in och donera om ni känner för det helt enkelt. Så blir det skitgrymt, så pantar vi mera. Pant more. All right. Vi har käkat klart. Hur var käket? Det var riktigt nice. Det var faktiskt extremt gott en fredagkväll här, så det är kul. Men nu är det så att vi ska svara på lite frågor från förra veckans avsnitt. Nu ska vi ta upp några frågor, jag vet inte hur många vi kör. Det var 363 kommentarer, så tack så mycket för det. Daniel verkar inte ens intresserad, detta är inte hans grej. Alltså jag vet inte, vad... Alltså jag kan säga såhär, du är intresserad. Alltså jag och Daniel, vi snackar skit. Jag är motiverad som fan. Ja, alltså vi... Jag är intresserad, det är min grej. Vi, alltså vi snackar varje dag på telefon, alltså off cam och allt möjligt. Jag bara, hur går det med träningen, har du käkat det? Han ringer mig och frågar, tja, hur ska jag göra det här, hur ska jag... Alltså han är svintaggad egentligen. Sen, det kanske inte, det kanske inte syns på alla att man är svintaggad. Nej, jag bara fokuserar, när jag är fokuserad så kanske jag ser. Ja, exakt. Så jag förstår, alltså från förra videon att man kanske kan missförstå det. Alltså, ja, lite, men sen det här är inte ens en bulk för mig. Alltså visst, det är en bulk så 30 dagars, men alltså jag kommer inte sluta om 30 dagar. Jag kommer ju fortsätta exakt som jag gör nu och förhoppningsvis till sommaren ha ett alltså riktigt djurigt resultat. Det hoppas jag, garanterat. De flesta kommentarerna vi hittar, det är ju, vad heter låten, 2134, eller så är det typ Daniel borde göra det här när han körde skott och grejer. Så det är mycket så att liksom att ni tipsar om grejer. Och det svarade vi på innan också. Så det är skitschysst av er som kunde grejer och vill hjälpa till, det är asschysst. Men en fråga jag vet, jag har fått väldigt mycket på DM och sådär, Snap också, mail också, väldigt mycket från första videon. Jag visade när jag byggde ett litet träningsschema till dig där.
och kost. Folk ville att jag skulle visa det schemat, typ det Daniel kör, alltså träningsschema och så vidare, kost och allt det där. Grejen är att det är inte helt klart, det tog mycket längre tid än vad jag förväntade mig. Och det tar tid att bygga scheman, det vet du själv. Ja, men alltså, det har funkat ändå. Alltså, jag har ju fått till rygg, till ben nu. Sen är det typ bröstkorg, men jag kör ju liksom de reps som jag har skrivit in och sånt gör jag till med. Och sen står det lite så här typ, det här kan du käka till frukost, det här till lunch. Alltså det står lite så här exempel, och står det mycket kalorier, allt innehåller, mycket fett, protein han får i sig. Och så trycker han bara in det i Livesum-appen och så här, så det ja. Men grejen är, det tar ju skitlång tid, för man måste veta, alltså det är jättemånga faktorer man måste tänka på, liksom ålder, längd, vikt, 173. Ja, men så grejen är, massa grejer som man måste verkligen tänka på och så här, ta i hänsyn för att kunna bygga ett schema. Så det tar ju tid. Och sen det är så här, alla har ju sin egna kropp, så om folk vill att jag ska liksom lägga ut Daniels schema offentligt, det kan jag göra, men det är så här, om du följer exakt det som han gör, det är bra för han. Du har en helt annan kropp, du kanske är en helt annan ålder, vikt, längd. Alltså det är så här, det är svårt liksom, att samma schema funkar inte för alla liksom. Och sen så, eller Daniel kanske har ett annat mål än vad någon annan har. Ja. Så om den personen försöker kopiera. Det var någon som skrev till mig: "Tja Samuel, jag är överviktig. Jag vill gå ner i vikt. Jag såg att du gjorde ett schema till Daniel. Skulle du kunna dela med dig av det schemat du gjort till Daniel?" Jag bara, inte hjälpa. Jag bara satt där. Det här schemat till Daniel är till för att gå upp i vikt. Ja, inte gå ner. Och den här killen som skrev till mig, han ville gå ner i vikt. Så det var lite så här. Ja, jag får nog tacka för mig för den här gången. Glöm inte att likea videon. Instagram och Snapchat, det är lite fler updates. Jag länkar alla våra tre Instagram där, för han, Cornelius, köttar också mycket gym och allt möjligt, käk. Jag med. Daniel är ganska inaktiv. Det är på gång. Nu ska det bli mycket träning. Om du vill att jag ska vara aktiv. Nej, men alltså, jag tycker du borde uppdatera på story när du är på gymmet. För jag vet att jag har sett att folk ändå börjar följa dig nu, och du vet, ändå vill så här kolla mer. Så lägg inte du upp ett jack shit. Så, ja, men fan, jag fokuserar på gymmet. Jag fokuserar inte på det här. Jag länkar alltid i beskrivningen, så kommer du kika om ni vill. Ching chong, pling plong, ding dong.